Ja, vi ska tala om de krympande pensionerna i Gomorron Sverige nu. I Agenda igår så kunde vi ju se att det finns allt mindre pengar till pensionerna. Gapet mellan lön och pension växer och bromslen slår till allt oftare. Inom några veckor så kommer pensionsgruppen med företrädare för de fem riksdagspartierna med förslag på hur pensionerna ska säkras för framtiden. Ulf Kristersson är ordförande i den gruppen också. Socialförsäkringsminister, välkommen hit. Och välkommen också Kurt Persson från PRO. Ja, Ulf, det är ju många som har fått sett sina pensioner minska. Oron är ganska stor. Nu jobbar pensionsgruppen för högtryck, men kan du garantera att pensionerna i framtiden inte kommer att minska? Nej, det kan man inte garantera. Vi kan garantera att vi har ett bättre pensionssystem idag än vi hade i det gamla pensionssystemet. Och pensionerna är också högre nu än de skulle ha varit om vi hade behållit det gamla. Men i grund och botten är ju pensionssystemet idag gjort så att det ska vara hållbart. Man ska inte skjuta skulder på nästa generation. Och det ska följa den svenska ekonomins utveckling. Och det betyder att man får fortsatt räkna med att det kan minska? Det betyder i grund och botten att om vi inte börjar arbeta mer och högre upp i åldrarna när vi nu lever allt längre, då finns det risk för lägre pensioner. Mm. Och det ska vi göra allt för att undvika, tycker jag. Men det sprider mycket oro. Så här sa några röster i Agenda igår. Det är ingen vett och sans i det här att ge sådana här pensioner. Och kom inte till mig och säg att det finns inte pengar. Då säger jag bullshit. Folk har liksom blivit tagna på sängen med det här nya avtalet. De vet ju inte ett dugg vad de får i pension. Och visst är man tacksam för varje dag som man kan stiga upp. Men att jag tycker nog att vi hade väntat oss något lite mer erkänsla för ett helt livsarbete. Ja, Kurt Persson, alltså vad är det för reaktioner du möter hos dina medlemmar? Ja, för det första så är det ju omöjligt att ha ett pensionssystem där man inte riktigt vet vad man får ut i pension från år till år. Alltså. Där den så kallade bromsen slår till. Alltså. Det blir svårt att planera sin ekonomi. Mm. Alltså det är ett pensionssystem som har varit i 14 år nu. Vad är det som blir fel då? Ja, bromsen är ju såklart ett stort fel alltså. Att man fick till bromsen, det var egentligen inte politikerna utan det var socialdepartementet som gjorde det efter att systemet hade satts i sjön. Och nu säger man det är för att det ska vara ett stabilt system. Jo, det är stabilt när det gäller intäkterna, alltså avgifterna. Men vi vill ju ha ett stabilt system också när det gäller utbetalning utav pensionerna. Men hur menar du att man ska få tillbaka det här solidariska pensionssystemet då? Ja, vi pekar ju på ett antal områden där man skulle kunna ta resurser och förstärka pensionssystemet. Så att om nu en broms skulle slå till, att den bara slog till, som man tänkte från början, om nativiteten blir alldeles förfärligt låg, om vi blir ett utvandrarland och vi blir av med massor av arbetskraft. Det var ju om det blev någon katastrof. Mm. Annars skulle inte bromsen slå till, men nu slår den ju till lite då och då. Kommer ni att bromsa bromsen? Alltså, ja, det finns en poäng och det är att bromsen och gasen ska man, det här blir tekniskt, men bromsen är tydlig för att minska risken och ta ut mer pengar än vad systemet klarar av. När det sen blir bättre ekonomi så ökar man utbetalningen, alltså det går upp och det går ner. Jag tycker att det finns fog för kritiken att det har blivit väl mycket upp och ner och att det var ingen som kunde förutse den kraftiga variationen. Vi har ju haft en ganska speciell ekonomi bakom oss de senaste 10 åren, ska man ha klart för sig också. Så att det har hänt ganska dramatiska saker. Men Ulf Kristersson, kan man ta bort bromsen helt? Alltså rämnar inte hela systemet då? Man kan inte ta bort bromsen helt och hållet. Det skulle säga det vore en mycket, mycket dum idé. Därför då har vi den risken att vi i praktiken får ett pensionssystem som inte är hållbart, som betalar ut mer pengar än vad systemet kan bära. Själva idén med pensionssystemet är att det vi ska undvika den risken. Däremot finns det också en fundamental poäng att pensionssystemet ska följa inkomstutvecklingen och Sveriges ekonomis utveckling. Så att det är liksom en avvägning mellan två olika så saker. Så fortsatt broms, men inte så ofta? Ja, alltså vad vi nu letar efter det är ju ett sätt som gör att vi ska ha lite jämnare, alltså undvika risken för kraftiga uppskrivningar. I år har vi den största uppskrivningen någon gång överhuvudtaget på pensionerna. Mm, men nästa år så är det i och för sig att gå ner igen precis, nästa år. Och det förstår jag. Jag förstår den kritiken att det är en onödig variation i pensionen. Mm, jag bara får det för effekt. Alltså det här med att det är en stor uppskrivning i år. Alltså. Man får inte glömma bort att det var två nedskrivningar före detta. Och den här uppskrivningen innebär att vi knappt kommer tillbaka på 2009 års pensionsnivå igen. Bromsen kan man ta bort.
Men man kan såklart inte skapa ett system som inte är stabilt och säkert. Men hur menar ni att man kan fylla på med nya pengar? För det är ju det som saknas i systemet. Ja, det finns ju pengar alltså. Bland annat finns det ett PPM-system alltså. Och jag är lite tveksam till att man ska spela roulette med pensionspengar alltså. De pengarna tycker vi att man kunde plocka in i systemet. Det är 33 miljarder. Hade de funnits in i systemet, hade bromsen vid de tillfällen när man har slagit till, inte slagit till. Det där är drastiskt formulerat, spela bort. Men just så, Ulf Kristersson, är det ju många som upplever att politikerna spelar bort deras pensioner. Ja, politiken spelar ju inte bort pensioner. Sen finns det ju risk att människor gör väldigt dåliga placeringar av sina premiepensionspengar. Mm. Den risken finns, och det har vi tittat också på. Men det är bara 2% som väljer att placera. Ja, och vi har ju tittat på den frågan nu också, eller vi håller på just då, och tycker att det finns nog en problem också. Men skulle man kunna överföra pengarna från premiepensionssystemet Det fanns ju ett skäl till att vi inrättade premiepensioner. Det var att man skulle få riskspridning. Att allting inte skulle ligga i den svenska ekonomins utveckling. Utan man skulle lägga en del också i aktiemarknadens utveckling. Jag förstår mycket väl att det var roligare på 90-talet än det har varit de senaste 10 åren utan tvekan. Men på mycket lång sikt tror jag ändå det är en bra idé att ha riskspridning. Att bara föra över pengar, det borde också innebära att man flyttade pengar från nästa generation till nuvarande generation. Jag tycker man ska vara lite tveksam när man gör den sortens generationsförändringar. Men kan man verkligen ta så stora risker med människors pensionspengar? Ja, det är ju står och faller med om det är bra aktietider eller inte. Nu är det ungefär 7-8% av all svensk pension handlar om aktiemarknaden. Mm, men det är de pengarna vi pratar om just nu. Jo, men ibland ägnar vi väldigt mycket möda att prata om AP-fonder och premiepension. När över 90% av svenska pensionerna faktiskt handlar om hur går det för Sverige? Hur mycket jobbar vi? Hur går det för svensk ekonomi? Hur många är det som arbetar? Så vi borde ägna mer möda åt att fråga hur kan fler människor jobba längre och jobba bättre och jobba mer och lite mindre möda. Men om du då vill bibehålla premiepensionssystemet, alltså var tar du pengarna då till att säkra systemet? Alltså, som jag sa, vi tittar nu tror jag en 5-6 olika utredningar på nästan allting i hela det svenska pensionssystemet. Vi tycker att vi i grund och botten har gjort en stor sak, den här stora pensionsöverenskommelsen med socialdemokrater och allianspartierna är en fundamentalt viktig sak för trovärdigheten och för stabiliteten i svensk ekonomi. Det är många europeiska länder som är rätt avundsjuka på att de inte har lyckats göra den sortens radikala pensionsreformer. Har man väl sagt det ska man också vara självkritisk och säga, har vi fått allting rätt? Sannolikt inte. Det finns säkert många saker vi skulle kunna förbättra. Mm. Ett av de stora bekymren är att de här 5 partierna som då träffade uppgörelsen, de bildade en pensionsgrupp. Och den gruppen är en sluten församling. Och jag hade hoppats, Ulf, att ni öppnade portarna lite grann där. Så att vi fick till en ordentlig diskussion om det. Hur menar du? Får ni inte delta, eller? Nej, det är ingen transparens där i det systemet. Utan de är helt slutna. Vi träffas ju regelbundet. Jo, men vi vill ju träffa hela gruppen och diskutera det. Jag menar, ni säger att det finns en politisk enighet. Mm. Nåväl, men då kan man väl diskutera utifrån den utgångspunkten. Hur borde man ändra systemet så att det blev hållbart? Mm. Även när det gäller utbetalning av pensionerna. Så att de som går i pension och de som har gått i pension, de vet vad de kommer att få. Tycker du inte att den ganska livaktiga debatt vi har om pension just nu? Det är ett tecken på att det finns en viss öppenhet och transparens. Men det får jag ju säga, det är ju inte er förtjänst. Alltså, utan det är vi ju som i alla fall försöker få igång en ordentlig diskussion kring pension. Och jag tror och hoppas att vi är där nu. Så att det kan bli någonting bra i framtiden. Men Ulf Kristersson, du har nu sagt att bromsen kommer att vara kvar, premiepensionssystemet kommer att vara kvar. Vad blir det för förändringar då för framtiden? Men jag säger det, vi tittar på allting. Alltså, jag tror inte vi ska göra några radikala förändringar i det svenska pensionssystemet. Jag tror att det grund och botten är ett bra och stabilt pensionssystem. Men det tycker inte pensionärerna som ser sina pensioner minska. Jag har all respekt för att pensionärsorganisationer vill se högre pensioner här och nu. Det har jag all respekt för. Men i grund och botten är det svenska pensionssystemet nu konstruerat så att vill man höja pensionerna, då finns det i grund och botten bara 2 sätt. Man jobbar längre tid, och det förstår jag, det kan man inte göra om man redan är pensionär. Eller man flyttar pengar från nuvarande generationer till dagens pensionärsgeneration. Mm. Och jag tror att vi har kommit överens om för mycket lång tid framåt att vi inte ska ha den sortens kortsiktighet i det svenska pensionssystemet. Så några dramatiska besked från pensionsgruppen inom några veckor, det kommer inte att komma? Nej, men däremot ganska många förslag till förbättringar i det nuvarande pensionssystemet, det tror jag. Men då får man ju hoppas att de diskussionerna
diskussionerna kring förbättringar förs öppet. Absolut. Och även med pensionärerna som är... Nu har du i alla fall fått vara öppen med dina åsikter. I det här samhället. Kurt Persson, nu har du fått vara öppen med dina åsikter. Ja, tack. Tack ska ni ha bägge två. Vi ska gå till Anders som har Kerstin också i soffan och ska prata om bland annat det här.